Välkomna till Skidskyttestudion där vi idag ska få följa med A-landslaget ut på ett typiskt intervallpass för den här träningsperioden. Och det kommer förklaras av en av nyckelpersonerna bakom skidskyttelandslagets framgångar, Johan Hagström. Idag kör vi ett ganska hårt intensivt pass. Så vi pratar mycket mjölksyra idag. Vi är inne i en period där vi går från grundträning till lite mer tävlingslik träning. Så nu är vi någonstans däremellan. Det är inte tävlingsfart idag, men det blir en hel del mjölksyra. Vi kör mycket i grupp så att de får bli vana att fightas med eller mot varandra ute på spåret. Men här inne också på skjutbanan, superviktigt alltså. Så att de inte alltid kommer in och de står eller ligger själva, utan det ska vara mycket ihop. Skyttemässigt så går vi från en period också som har varit mycket grundträning. Vi pratar mycket skott, mycket mängd. Man försöker få bra samlingar, sikta i mitten hela tiden, träffa mitten, tio. Nu går vi in i en period där man kör mera tävlingslik, det är lite mera fart, det är lite mera puls. Det blir mera som på vintern. Det blir lite mera påtagligt att det har gått några månader på träningsåret. Nu går vi in i en period som vi närmar oss tävlingsåret lite grann faktiskt. Så att de har en känsla av att det är mera tävlingslik nu än det har varit den perioden som vi har varit inne i nu då. Men det är fortfarande mycket teknikarbete inne på skjutbanan. Hur ska man ligga? Hur ska man stå? Man ändrar inställningar. Man kanske bygger om gevären så att det passar. Man provar mycket. Mycket analyser för att se då, ska vi göra någonting bättre? Eller är det bra det vi gör redan? Så att om en, två, tre månader, då ska vi vara i en fas där allting stämmer. Då ska det sitta perfekt. Men nu är det mycket testperiod. Vi är Linn, Elvira, Stina på väg in för stå. Fjärde intervallen. De börjar bli trötta. Det är nu de ska börja sitta skotten. Får se hur det går. Fjortan av 15 träff. Ja, inte så illa. Kan bli bra i vinter. Ja, det såg svettigt ut det där. Vi vet att hårt arbete lönar sig. Men i den här perioden så är det också mycket detaljer som finslipas i teknik och andra bitar. Bland annat så är det många som gör justeringar på sina vapen nu under sommarperioden. Och nu ska vi få följa med skyttetränare Jean-Marc Chablot som berättar om en av våra största stjärnor som har gjort en del intressanta justeringar på sitt vapen under träningsperioden. Här har jag Hanna Öbergs gevär och som vi alla vet så är ju Hanna en väldigt duktig skytt. Kanske aningens lite bättre i stå än i ligg, så att vi försöker finslipa den här liggställningen och försöka få henne att bli lite stabilare i vänsterhanden. Och då har vi byggt ut stocken som man ser här. Vi har breddat stocken med ungefär 1,5 cm för att få som sagt öka den här stabiliteten. Och hittills har det funkat väldigt bra. Nästa grej vi har att göra här det är att stabilisera bakkappa. Så det är någonting vi kommer att göra kommande 2 veckor. Sen har vi en grej till och det är stå, så vi kallar det för ståklossen här. Den är också lite modellerbar skulle jag vilja säga och det jobbar vi väldigt mycket för att få avslappna tummen och att fingrarna passar bra också runt greppet här. På den här stocken så kan vi inte justera höjden, men på de flesta faktiskt så kan vi ändra höjden också. Så en annan grej som vi jobbar på med de flesta, det är kinstödet, att få det skräddarsydd. Att vinkel ska vara precis anpassad till varje kind egentligen, för man är olika, så är det. En annan grej vi gör också, bakkappan, försöker förstärka den, anpassa den. Och då har vi krokar då, det här är som vi kallar för ståkrok. Det undviker att vapnet tippar framåt i ståställningen, vapnet är tung fram. Och då får vi en krok här som undviker att vapnet tippar framåt.
Den kan vi justera, den är också anpassad mot kroppen, det finns olika varianter. Och sen har vi samma variant för liggen då. Och det är ju då tvärtom, man håller ju vapnet långt fram och då blir ju vapnet tungt på bakdelen och då vill man ju ha en krok som håller vapnet alltid på samma ställe. Ja, och det var allt för skidskyttestudien för den här gången. Nästa gång ni ser skidskyttelandslaget in action är vid SM i rullskidskytte som går i Sollefteå den 20-22 augusti. Det kommer sändas i Expressen TV som ett samarbete med ATG, så att vi ses då. Tack för att ni tittade.